Jag reser i spåren av andra världskriget den här hösten 1946 och säger tydligt "Ich bin Stig Dagerman". Om jag övergår till engelska blir det Stig the German. Jag ska ta hem Tyskland till Sverige. Det är en höst med regn och kyla. Hungerkriser i Ruhrområdet och hunger utan kriser i resten av det gamla tredje riket. Man beklagar den tyska civilbefolkningens brist på skuldkänsla. Det kan hända att man vet att kriget började i Coventry, men man var inte med där. Det var i Hamburg man var med. Det var i Berlin, Hannover och Essen man upplevde 3 års daglig dödsångest. Man bör beklaga denna brist. Man behöver inte förstå den. Men man kan hålla i minnet att egna lidanden trubbar av förståelsen för andras. Man vet ingenting förrän man kommer hit. Det är därför jag är här. Ingen vet tillräckligt mycket om hur den efterlängtade freden ser ut och var den i så fall gömmer sig.